Du, nu håller du jävla käften. Vi är trött på ditt jävla gapande. Är du redo? Till våra möten, men de vill inte komma. Och det är så som vi helst har. Vad fan! Vad jävel! Åh, i hela fan. Helvete! Hallå, Tony! Tjenare! Hej! Vad fan vill ni nu då? Ja, vi ville bara komma och kolla läget och säga hej. Vad har du i påsen där? Ja, det är en räv. En... Vad sa du? En räv? En räv. Precis. Jag hittade den i hönsgården. Så tuppfan hade ju slagit ihjäl den. Hade en tuppen tagit ihjäl en räv? Ja, precis. Om man går på hönsen, vet du, då blir den tokig. Så då får man akta sig. Åh, fy fan. Va? Det var ju fint. Ja, men det var nog ingen fara. Den har ju... Ja, den har skabb, så att, ja, kanske var lika bra. Var det en skabbräv som hade tagit ihjäl tuppen? Precis. Jag hade dragit upp i ljumskarna och skitet, så det var väl lika bra att den dog. Ja, juken. Ja, var det något speciellt? Ja, vi ville bara komma och vara trevligt så ja. Säga hej. Så. Prata lite så. Ja, det var trevligt. Vill ni komma in på fika? Nej, det var bra. Ni är inte välkomna. Hej.